Aysen Smeeds också. Första chansen här möjligen. Det har inte varit så mycket på chansfronten. Men där kom Nikola Aysen Smeed. Bara nät över 10% i effektivitet för Leksand i numerärt överläge. Oj, oj, oj. Men Djurgården får möjligheten här. Matchens bästa möjlighet kommer. Bra fart här med Blom. Återigen bra spel av Djurgården. Jag tycker att de behandlar pucken väldigt, väldigt väl. Det är ingen som slänger iväg puckar, utan det är blad till blad och då får de också snabba anfall. Skott lägger Djurgården utanför till sist. Ska vi se då vad det finns framför Djurgårdsmålet här. Boman får se upp, det är mål 1-0. Det är mål. Det var bara en Leksandspelare som åkte efter den där pucken. Hon gjorde det själv hela vägen. Det är Victoria Klimek som gör 1-0 för Leksand. Ja, det var helt tomt på Djurgårdsförsvarare. Bra puck upp, men det kommer lite långt ifrån. Läge Djurgården och mål. 1-1. Det var en chans, det var en puck som jag trodde hade glidit ur sin möjlighet. Delarbre är målskytten i alla fall. Gör det där kallt till 1-1. Oj, mål, oj, Leksand, oj. I ett läge där vi inte trodde det. Men avslutet är av bästa sort. Leksand leder 2-1. Ja, vilken avslutning. Och Boman får ta och skölja efter det där målet. Leksand, Emily Berlin. Klimek. Oj, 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 det är så oj, nära oj, oj. Och det är en handske undan. Det är en handske undan. För Djurgården. Och det är rörigt där, men nu är det blåst. Och marginaler, men Leksand är så nära ett friläge. Och så blir det Persky! Ser allt mer ut som att de här lagen kommer möta sin kvartsfinal. Djurgården, räddning på Lustig, nu då på Lustig. Oh. På något sätt så hindrar hon Djurgården från att göra mål. Det där skottet ska bara inte fram. Där Leksandspelarna har bestämt sig för. Och nu pucken ur zonen också. Och det är tom bur som sagt. Persky jagar mot den tomma buren. Rask i målet. Kan inte göra någonting. Utan Leksand vinner här med 3-1. Persky blir sista målskytt i matchen. Av allt att döma. Det är 29 sekunder kvar. Men 3-1 Leksand. Då slutar dagens match 3-1 med den totala skottstatistiken.